Alltså hon har jobbat inom det här. Så det är perfekt att ha en som har jobbat med det man egentligen sysslar med i politiken. Hon tycker ju om alla människor och sjukvården, det ger henne varmt om hjärtat. Det här är ett kort ifrån mig och Stefanie när vi roadtrippar ner till Oslo för att träffa hennes kompisar efter hennes 4 år där. Det tycker jag är viktigt när man engagerar sig i politik, att man sett mer i lilla Sverige. Stefanie, det är en tjej som har gått igenom ganska mycket i sitt liv. Hon vill förändra saker. Saker som hon själv har sett behöver förändras. Och det här är hennes chans att göra det. Och hon jobbar ju mycket för ätstörningar och psykisk vård överhuvudtaget. Och det tycker jag är väldigt positivt, för det är något som verkligen är bortglömt. Hon är bra på att tala med olika människor och få dem med på det mesta. Nu kör vi!